Felicias andra tävling. Då har vi sista startande. Felicia Jarmeus Camaro ifrån Nyckelryttarna. Varsågod och rid. Resultatet för Linda felfritt 24-84. Ny ledare i klassen. 24-84 för Linda Frey. Segraren i klassen 23-96 för Felicia Jarmeus och Camaro. Vi har en ung pony som ska hoppa innan prisutdelning, men till prisutdelning sen vill vi alltså ha då som segrarinna Felicia Jarmeus på en andra plats Lita Frey. Men först Malin Cederberg och Little Spaceman ifrån